Ikväll ska jag lära ut en norsk låt, en pols, som jag lärde mig av Hans Lisspers i Malung. Och han var ofta över till Norge och spela. Och när han lärde ut låtar, då lärde han ut i fullt tempo hela tiden. Och han hävdade att så gör man i Norge. Den går i C-dur. Men det är ett fiss inblandat på ett ställe. Så att lite diffus C-dur. Jag spelar låten en gång så du kan avgöra om det är någonting att gå vidare med. Nödvändigt. Jag ska prova om jag kan spela den utan
bubbla. Bara meloditonen. Ganska snällt till, så det är, den är inte så farlig som den låter. Jag avslutar med ett varv i tempo. Och jag hoppas att jag spelar lika som jag gjorde i början. Det är i alla fall min tanke. Inte i Norge då.